Carl Mårtens är född 1956 och bor i Stockholm. Han har jobbat länge som grafisk designer i både Kanada, USA och Sverige. Och han har alltid haft en passion för naturen och speciellt då för fåglar. Han ser inte sitt måleri som ett konstnärskap utan som ett sätt att utöva sina zen-studier. Det handlar om att släppa kontrollen, att motstå att planera. Ja, jag är lite svårt med konstnärskap för att det är egentligen ett sätt för mig att utöva mina zen-studier. Så det är mer än måleriet råkar vara en del av mitt sätt att lära mig att släppa kontrollen. Och det råkar bli fåglar för att jag kan fåglar. Så. Du har alltid tecknat, målat och uttryckt det på det sättet, eller? Inte på det här måleriska sättet, men jag har alltid målat fåglar och ritat fåglar och studerat fåglar och hållit på hela mitt liv. Så att det är bara en del av mig. Många säger varför fåglar, det kan inte jag svara på först. Jag vet inte var det intresset kommer ifrån riktigt. Nej, det kommer ju från min familj förstås. Jag växte upp på landet och sådana saker, men det har inget... Jag kan inte riktigt definiera det. Bara har blivit så. De är underbara varelser. Men det finns många underbara varelser. Så, public service, det finns många andra djur som är runt. Varför blev det akvarell, just den tekniken? Akvarell, det beror på att jag är lat, faktiskt. Jag tycker inte om att behöva städa upp när jag är klar. Det känns som att ska man spilla på golvet och det är bara torka upp med trasa. Ska man hålla på med olja så det luktar och det tar flera dagar innan det torkar. Och så när man kladdar ner sig så blir det svårt. Så det är egentligen bra. Men sen är det ju ett fantastiskt medium. Det är ju vackert. Och nu är vi på Vernissage på Galleri Bergman. Vad säger publiken till dig när de träffar dig? Jag blir ju tagen av hur positiva de är. Jag blir väldigt rörd av det faktiskt. För det är väldigt, väldigt positivt. Underbart. Har du ställt ut i Karlstad tidigare? Nej, Sillegården har jag ställt ut. Som är inte så långt härifrån, förstår jag. Eller förstår jag, jag åkte åt andra hållet. Så jag var inte riktigt säker på hur nära det var. Men Sillegården. Så inte konstigt. Jag har haft bilder här, men inte ställt ut. Och du säger att du målar de här direkt ur ditt minne. Du har inga fotoförlagare eller så? Nej, inte när jag målar. Jag tittar ju på fåglar, jag tittar på varje film och jag har varje bok. Och jag kan, liksom allting som jag gör med fåglar studerar jag förstås. Men när jag målar så gör jag inte så. Ibland gör jag en liten skiss. Men den lägger jag undan när jag målar. För poängen, sättet jag målar är att jag har en väldigt tydlig bild i sinnet. Sen sitter jag i meditation, i princip bara koncentrerar på andningen tills bilden försvinner i sinnet. Och då målar jag. Och i och med det så måste det gå väldigt, väldigt fort. Så formerna på fåglarna, de tar bara några minuter. För sen kommer bilden tillbaka i sinnet. Och då börjar jag se alla fel jag har gjort. Och känna att jag behöver rätta till. Så då måste jag lägga ner penseln och avsluta. Och se vad det blir. Och sen ska jag pussla in ansiktet i alla de här misstagen, för det blir ju aldrig som jag hade tänkt. Och då får jag koncentrera mig på liksom hur ska jag få in den där vinkeln på ansiktet. Så att uttrycket på fågeln blir ju målningen som bestämmer, inte jag själv. Hur lång tid tar det för dig att göra en sån här stor målning? I vissa fall som den där kanske 20, 50 år och 20 minuter. Jag förstår. Du nämnde filmer också. Du uttrycker dig på det sättet också, eller? Nej, det finns en film på min webbsida. Jag har ett galleri i London som gjorde en film. 6-minutersfilm som visar hur jag målar. Om det är någon som är intresserad av det så kan man gå in på det. Och det liksom visar det där hur jag börjar med måleriet. För det är ett ganska stort steg att ha tom papper, stor pensel, fulla färger och så bara säga börja. Och den pratar lite grann om det. Men du spenderar ganska mycket tid ute i naturen, förstås.
Händer det att du målar utomhus också? Nej, det går inte. Jag måste måla på golvet nämligen, för jag har så mycket vatten när jag målar. Så att det måste vara på golvet helt enkelt. Men jag går ut och hämtar bilder förstås. Men jag kan sitta i stan och titta på... Det finns ju så mycket fåglar över Stockholm. Där jag bor i en fantastisk fågelstad. Helt otroligt. Så jag ser fåglar överallt. Så jag behöver egentligen inte gå så mycket ut i naturen. Jag har gjort det. Så fort jag får en chans förstås så är jag i naturen. Men det behövs inte.